Skammen som ger till andra lag. Ingen slår på en god lag. Få tyst spark till sista skutt. När domar har blåst då är det gud. Ett god lag som har full kontroll i Dalahallen eller på Ulleborg. Det finns bara ett lag, det är Pekko. Det finns bara ett lag och det är Pekko. Let's go.